Hej! Egentligen är allting toppen just nu. Jag har träffat världens mysigaste människa. Men ja, det är en sak som oroar mig lite grann. I början så var allting spännande och nytt och vi träffade varandras vänner och vi besökte nya platser och till och med reste ihop. Men sista tiden har det blivit lite slitningar som vi inte riktigt har kunnat reda ut. Det händer tråkiga saker ganska ofta på helgerna. Och nu känner jag att jag måste göra någonting, men jag vet inte riktigt vad. Min kärlek är 4 år yngre än mig. 16 år och inte så erfaren av fester tidigare. Men nu har jag börjat umgås mer med... men hon har nu börjat umgås mer med äldre via sitt extrajobb, där jag jobbar heltid. Och det var så vi träffades. Min partner ber mig köpa ut alkohol till en fest. Problemet är att han inte har åldern inne och blir en helt annan person då han dricker. Det händer tråkigheter, det spår ofta ur helt enkelt. Det har satt spår i förhållandet, men det verkar bara vara jag som ser problemet. Hen säger att om inte jag köper ut kommer hen att få det från andra. Och dessutom märker jag att av någon anledning att hen inte verkar få någon effekt av träningen längre. Kanske hänger ihop. Jag misstänker att det har med festandet att göra, men jag vågar inte säga det. För då kanske hen känner sig kränkt. Tänk om hen lämnar mig. Det kan väl inte vara värt. Förut var jag med ute, men nu har hen gått ut med några jag inte riktigt känner. Och jag märker att hen börjar bli allt mer frånvarande. Kan det vara något hen tar? Vad gör jag?